Köza från Västerås såklart, Valby alltid i huset. Precis. Ni kommer att uppträda idag, yes. Eller hur? Ja, på den här scenen som vi alldeles nyss pratade om, Fairtrade-scenen. Och de som byggde upp scenen var här tidigare idag och hade panik för den var inte uppbyggd. Har vänta, ni varit du, där? Och... Du har det. Du kan berätta lite om det där. Var du där? Har du hjälpt till att bygga upp eller? Det blev lite så i alla fall. Jag tänkte väl i alla fall att man skulle ha ett bord för mina DJ-grejer. Men ja. Då gör vi en liten snabb shoutout till Pluto som var snabbt där och fixade, okay. Fixade det mest rangligaste träbordet som de kunde hitta. Åh det, nej! Men det funkar i alla fall. Ja, det gör det. Ja, ja det är respekt. Och vi kör ju en efterfest här som är Looptroops efterfest. Ja. Tillsammans med en kille som heter Pat och Po som också kommer från Stockholm. Var tar ni efterfesten någonstans? Det är då på Pluto. Okej. Där har vi lite flyers om dem. Kan vi lägga dem kvar här kanske? Om det är någon som vill ta dem. Ja. Vi kan lämna kvar 10 stycken. 10 bara? 10 första som plockar. Varsågoda. Men det låter som att det var en inbjudning. Är det det? Är det en entrébiljett? Nej. Det är halva priset med biljetten. Jaha, okej. Okay. Då får vi samlas här, ni som är intresserade av det. Det är kanske ålder på det också. Det är lite kul sådär, för att vi har ju en trummis med oss på scen. Aha. Som heter... The Royal Nelson. Jätteschysst. Han har, han har spelat ganska många år åt, alltså med sitt band. Då, åt andra artister som Stor och Pato. Och, Masse och Sall och Kalito. Och alla de här kända hiphopgrupperna. Och han har varit trummis då, ganska mycket åt Adams Ray. Som också kör exakt samma tid som oss. Nej. Aha. Så att, han valde er eller? Ja, han valde mig. Nej, men jag, han diggar hela den här grejen med att vi kör live, en DJ, en trummis. Och Mind Chaos och Kösas musik. Och hela den här biten att det är live på det sättet. Bara trycka på för de som inte vet heller att det är lite unikt det här att vi kör ikväll just kombinationen med The Royal Nelson och Too Much här. Det låter jättehäftigt. Att de liksom kompar varandra med live-trummor och DJ och vi på scen som rappar då. Så det blir ganska häftigt. Det måste vara häftigt att få det här alltså riktiga trummor. För det känns ju i kroppen liksom. Absolut. Att det blir live. Det dunkar ut lite mer så det blir skönare stämning. Både för oss på scenen och för de i publiken. Det börjar gå framåt, sakta men säkert. Så det känns bra. Nu har vi startat ett eget bolag, Platform Music, där jag plockar Kösa från Västerås, duktig rappare och DJ, för detta Ken Rings DJ, DJ Too Much. Jag kan ju erkänna att jag spelar båda eras musik på mina danslektioner. Ja, tack så mycket. Ja, faktiskt. Det är väldigt populärt på barngrupperna. Är det så? Oj. Det går hem hos kidsen. Ja, men det är väl bra. Det är de som växer bra. Upp med er. Självklart. Så det är väl där vi ska starta. Ja. Vilken tid spelar ni idag? Klockan åtta, för ni är lite förband kan man ju säga, eller? Vi har ingen förband. Nej, vi har ingen förband överhuvudtaget och vi har ingen förband heller. För jag såg att du hade skrivit att du var ett förband. Efter oss är lite shoutout till Seven Tribe faktiskt, som är goda vänner till mig. Det är ju så helt olika saker. Det är helt olika stilar, de kör lite mer rock och sådär. Så de är hårdare. Shoutout till dem. Så det kommer bli en härlig stämning på scenen, först lite hiphop och sen jag tänkte lite rock. Det måste vara väldigt blandad publik. Det räknar ni med, eller? Några kommer att stå med hjälmar och några kommer att stå med kepsar. Ja, det hoppas jag. Det är bara kul. Alltså, det var lite därför vi valde också att köra på den här scenen, tror jag. För att vi har alltid kört varenda år på stora scenen. Har vi kört förband till Looptroop och till... ja, massa artister runt om i Sverige. Så det här året så valde vi lite medvetet att köra på en liten mysigare scen och försöka locka dit lite annorlunda publik. Men det tycker så jag är det är låter medveten jättebra. Taktik. Absolut. Ja. Det blir kul. Jag har en liten annorlunda fråga. Man brukar fråga sig hur man laddar upp. En del sjunger upp och sånt där. Men jag undrar, har ni några så här konstiga tics för er som ni måste göra hemma? Att ni måste gå och dammsuga innan ni går upp på scenen? Jag har en grej som... Erkänn nu, berätta vad ni har. Jag börjar med att svara på den här frågan. Jag har en grej som är jättetöntig kanske, men jag har gjort det i alla år. Det är att jag har en syktanke. Det är att jag måste äta en kebabtallrik samma dag som jag uppträder. Jag måste ladda upp med en kebabtallrik. Jag lovar, det är sant. Har du ätit din kebabtallrik? Jag har inte ätit den än. Jag har inte hunnit. Jag har haft så stress idag. Jag har varit på jobbet med mina ungdomar och sådär. Men jag kommer att få in mig en tallrik snart, jag lovar. Okej, okay. Har du någonting? Nej, ingenting speciellt förutom att jag blir nervös typ. Som blir alltid. Det. Ja, det blir man alltid. Det är lugnt, brorsan. Adrenalin. Nej, men jag brukar söka mig till någon av
gänget och så ger man varandra en kram och så säger man det, så får man lite bekräftelse, för det är mest det man vill ha. Ja. Man hypar upp varandra liksom, ja. Det är det jag menar, och okay, pushar på varandra. Det är kärlek. Ja, vi kramas en hel del. Ja, det är jättebra. Eller jag och Klas i alla fall. Ray är lite mer kär. Han jag tog match i kramgoa. Han är lite... jag är lite svårt för sånt där. Ja, har du någon annan? Okej. Okay. Kan ni inte göra någon liten rap innan ni går härifrån? Ska jag beatboxa? Ja, vad ska vi säga? Nu försöker vi. Jag kan berätta vart jag kommer ifrån. Ja, gör det. Absolut. Kommer du komma? Kommer du stanna? Valet är ditt. Kommer du leva? Kommer du dö innan du passar din spliff? För jag har varit där. Snackat till snacket som du nu pratar. Det finns inga dyslektiker på gatan. Blå ljus, jämme psykos, sirener, jämme tinnitus. Allt för många kvällar har jag tillbringat i minibuss. Så fort jag hör hundar skälla börjar jag skaka. Min doft har lockat dem sedan flera år tillbaka. Det är klart att jag ville bli advokat. Men betygen var keffa så jag får leva med det jag har. Tills dess får jag stå på andra sidan rätt gången och kolla på när mina bratta torskande klubban faller i bänken. Jag är från Valby. Vilken tid och ja, vad man ska ta vidare efter, vad man går någonstans då. Berätta igen. Så att... Klockan 8 på, vad heter scenen förut? Den heter Fairtrade. Fairtrade-scenen. Fairtrade-scenen, definitivt. Vi kör en show som ni är, om ni inte visste vilka vi var nu så kommer de definitivt veta det sen. Absolut. Och direkt efter att Loop har kört så öppnar vi på Pluto. Är ni inte 18 så... Stå utanför. Nej, heja. Alltså vi löser det. Bara stå där utanför. Vi fixar det. Allt löser sig. Så kom dit och det kommer vara live. Det kommer vara all hiphop, R&B, reggae. Sånt som ni har hört förut definitivt. Så ni tycker det är jättetråkigt att höra, så gör vi det roligare. Med trummor. Det är platform music. Det är så det gäller. Jag måste säga så här. Oj, det står det bra också. Med känsla. Bra. Fick till det. Lycka till, grabbar. Tack så mycket. Tack så mycket. Hej.